Jag ville verkligen göra våfflor. Jag såg fram emot det. Och jag, vet du, jag tror så här. Att jag tyckte att det var lite mysigt att ta tag i en sån sak. Att bjussa gänget på. Ska vi göra dubbla satser? Tillredning. Jaha, men då har vi någon visp? Ja, absolut har vi. Om vi kan få in mycket vatten. Jag orkar inte. Jag orkar, jag får faktiskt... På riktigt mår jag dåligt. Oh my god. Klara. På riktigt, jag mår dåligt. Det var de våfflorna det. Så snällt. Oh my god. Oh my god. Jag ville göra fint, men de brydde sig inte. Och det där blev jag så irriterad på. På riktigt. Finns det någon dammsugare här? Jag blir tokig på det här stöket. Det är så jävla stök. Ja, det var så bra. Jag tyckte det var väldigt roligt. Men det var också så här roligt för att folk var liksom hungriga på riktigt. Så det blev lite så här. Nej, men vad fan. Dubbla satser. Har du sett vad som har hänt? Kolla! Oh my god. Perfekt. Jag har ju redan halvgräddat Per Andersson. Snor den påsen. Och försöker liksom, du vet, fortsätta paneringen här på något sätt. Så nu är Per Andersson täckt i ägg och mjöl. Check. Yeah!